som hittar Marshall mitt i slottet med ett slagskott efter isen. Det är ett bra skott från Marshall och nu är det irriterat här. Och här åker Hjälmar. Och hur är det med handskarna? Kevin Marshall och Patrick Dwyer i den här bataljen. Marshall kanadensare, Dwyer amerikan. Så har en tysk med i bråket också, Felix Schütz. En av succéspelarna i Rögle sedan han kom. Han gör ju blott sin nionde match den här säsongen då.